mycket högt och jag hoppas att det kommer ännu högre. Det är enormt viktigt för Sveriges hela framtid att vi får en bättre skola. Jag hoppas ju naturligtvis att den här regeringen får sitta kvar och fullfölja det arbete som man hittills har lagt ner på högre kvalitet och bättre resultat. Men är ju samtidigt naturligtvis väldigt bekymrad för vad som kommer hända om det blir en rödgrön majoritet med deras betygsmotstånd till exempel, förbud mot läxor och så vidare. Just nu så skulle jag nog faktiskt säga att det är att få tidigare betyg. Det kan låta som en liten fråga, men det är något som vi har kämpat för länge. Att elever tidigare ska få veta vad man faktiskt presterar på ett tydligare sätt än det vi har idag. Och där ser jag absolut att så kommer det inte bli ifall det blir en rödgrön majoritet.